Veronica, vad är det som är unikt skulle du säga i din skrivmetodik? Jag förklarar dramaturgin, alltså berättelsens grammatik på ett väldigt tydligt och konkret sätt. Så att dels har jag försökt att tränga in i den här hemliga koden som dramaturgin är på något sätt, och så försöker jag förklara det med både bilder, olika grafer och på det sättet så att kunskapen kommer in i kroppen på mig och på deltagarna som är med på skrivarkursen. Så det finns en kod och en systematik bakom dramaturgi, det är ingenting som bara händer så att säga? Ja, egentligen så händer det bara för att vi har den här kunskapen inom oss alla. Men det är ju så med de kunskaperna och de begåvningarna som vi bara har. Vi kan inte förklara vad det består av. Men om jag vill skriva en bok som ska nå framgång så är det en stor hjälp att jag förstår själva dramaturgin och berättelsens uppbyggnad. Bli medveten om det, för att då kan jag hjälpa mig själv och mejsla ut berättelsen och få ett bättre fokus och en starkare röd tråd och så vidare. Den här dramaturgin lär du ut. Hur sker det konkret? Jag visar min egen dramaturgiska kurva som är en befolkad utvecklingskurva kan man säga. Och vi skriver berättelser i mallar, i hinderschema, i skrivmallar. Och det kan ju låta lite stelt och icke-kreativt, men många gånger verkar det vara så att en begränsande ram gör att kreativiteten springer loss. Det verkar vara så. Vi tittar också på en del kortfilmer och jämför de filmernas uppbyggnad med vår egen berättelses uppbyggnad. Har du några andra verktyg som du använder för att sätta igång den här kreativiteten och skapa de här ramarna som också då skapar kreativitet i sin tur? Ja, vi har bildkort till exempel, de här bildkorten. Det är både karaktärer, miljöer, de är otroligt spännande att använda för att de griper tag, och nästan många bilder de har dessutom en konflikt inbyggda i sig. Så att det är många deltagare som har satt igång på det sättet med en huvudkaraktär som de bara har, ett kort som de bara har dragit, som de inte har valt ut, och det har resulterat i att de har med sig hem en berättelse om en karaktär som de inte vill lämna. Och flera gånger har det hänt att det här har blivit ett stort projekt. Och om vi tittar på de här bilderna, vad är det vi ser och vad skulle de kunna generera för typ av historier? Här har vi en flicka och så har vi ett miljökort. Huvudkaraktären har att göra med den här bilden. Och bilden påverkar huvudkaraktärens situation. Det är någonting som har hänt. Det verkar vara ganska allvarligt. Det har varit något vägval som hon har varit tvungen att ta. Det har varit någon separation på något sätt. Hon befinner sig i en situation och vi funderar på vad är det som har hänt konkret. Och vad längtar hon efter? Och det är ju vad huvudkaraktären längtar efter som hela berättelsen egentligen handlar om, att huvudkaraktären ska nå sitt mål. Vi skriver våra fiktiva fakta i ett karaktärsschema så att vi liksom har koll på det och vi kommer ihåg vad vi har bestämt. Och det blir väldigt starkt och det berör både oss och de som lyssnar. Då var ju allting så enkelt, hon skrattade varje dag och hon var så glad liksom. Sen hände det. Och hon är helt förtvivlad. Och så frågar jag, vad längtar du efter? Ja, jag vill ha tillbaka det här, men jag vet att jag kan inte gå bakåt i tiden. Men då är det också inbyggt i dramaturgins positiva livsbild att hon får kraft här precis efter det här mörka och stillastående. Så att hon, och det kan ju vara att hon får 1 miljon om det var det hon behövde. Eller så får hon en vän. Eller så hämtar hon fram sin envishet eller sin kanske.
om jag vill gå en skrivarkurs hos dig, vad är det jag kan förvänta mig? Vad kommer att hända? Ja, du kan förvänta dig att jag berättar en del om dramaturgin och visar hur den är uppbyggd på lite olika sätt. Och sen så får du skapa en karaktär. Du får berätta om din karaktär för en annan kursdeltagare. Du får gestalta din karaktär i sin hemmiljö. Och till det får du 11 frågor som jag har förberett. Så du bara svarar på de frågorna med en mening. Så du har 11 meningar till en gestaltande text som du läser upp för en annan kursdeltagare som inte känner din karaktär redan. Och då så kommer din lyssnare att svara på ett antal responsfrågor. Och då kommer du att förstå vad din text har tillfört. För då läser din responsgivare mellan raderna och kan ana en massa hemligheter om din karaktär som du egentligen vet men som du inte har presenterat i din text. Det är spännande, för det är ju så vi skapar de här texterna som berör läsaren.